klart. Ett. Två. Kör. Och där har vi dem iväg. Galopp för nummer ett, Linda Sköl. Snabbast ut tre Hanky Panky Pagan före två Olympia Hammering. Dessa två ska springa 1.23 eller snabbare. Men det kommer att bli ett tidstillägg som vi får reda på efter kvalet. 40 meter bakom startade 5 Carmen Lill och 6 Miskos Caprea. 5 Carmen Lill som har 1.23 som han ska kvala på och nummer 6 Miskos Caprea 1.25. Linda S. Hedström från Hagmyren på nummer 3 Hanky Panky Pagan kommer att vara först upp till 500 meters passering. Passerar på 1.27,5. Där bakom passerade 5 Carmen Lill på 1.26,5. Och då har vi 1500 meter kvar för 3 Hanky Panky Pagan där bakom 2 Olympia Hammering. Som tredje häst 5 Carmen Lill där bakom 6 Miskos Caprea. Avslutar gör ett Linda Sköl. Och på väg upp mot 1000 meters passering, 3 Hanky Panky Pagan kommer att vara först upp dit. Och passeringen var 1.23,6. 5 Carmen Lill passerade på 1.26. Ute på slutrundan då 3 Hanky Panky Pagan, Linda S. Hedström före 2 Olympia Hammering, Nathalie Bergström. Lucka ner till 5 Carmen Lill och Ari Korpela. Där bakom 6 Miskos Caprea, Mikael Eman Andersson. På väg att passera då nummer 1 Linda Sköl och Jenny H. Åsberg. Ut på sista bort till långsidan då ökar nummer 3 Hanky Panky Pagan. Som strax passerar 1500 meter. Gör det på 1.22,1. Starka papper på den här tunga banan med dryga halvarvet kvar. Stor lucka ner till 2 Olympia Hammering. Lucka ner sedan till 5 Carmen Lill för 1 Linda Sköl och 6 Miskos Caprea. Mycket långt fram då till ledande 3 Hanky Panky Pagan som har tjänat 770 050 kronor hittills i karriären. Går alltså ett kval här i Monté, vilket man egentligen inte behöver då man har passerat 200 000 kronor. Slipper man kval om man vill, men här visar han upp sig Hanky Panky Pagan och Linda S. Hedström som är ett stå efter Love You 7 år. På väg in mot mål i över 120 meters ledning, 3 Hanky Panky Pagan, Linda S. Hedström, kommer i mål på tiden 1.21,3. Kämpa på där bakom gör nummer 2 Olympia Hammering. Närma sig gör både nummer 5 Carmen Lill och 1 Linda Sköl. 2 i mål, 2 Olympia Hammering där bakom 5 Carmen Lill, 1 Linda Sköl och 6 Miskos Caprea.